Ja, den här filmen kommer handla om en ung entreprenör och hans stora visioner att skapa världens största internetkasino. Och problemet är att under hans reklamkampanj så bryter han mot en del lagar som vi inte vill att ni ska bryta mot när ni startar era företag. Först och främst bryter Adam mot konkurrenslagen, kapitel 1, paragraf 2. Lagen handlar om att två företag inte får gå tillsammans för att minska konkurrensen och på så sätt samarbeta. Detta gör Adam genom att ingå i en kartell med bingobertil.com. ICCs regler om könsdiskriminering. Könsdiskriminering är ett stort problem här i Sverige. Och det är därför det är så jävla tråkigt när Adam och liknande företag använder könsdiskriminering i deras reklam. Så nu står vi ner på mitt huvudkontor och vi snackar mer om problemet. Åh, fy fan vad bra! Häng med till mitt kontor ska vi snacka lite. Han bryter inte bara mot könsdiskriminerande lagar, utan han bryter också mot vilseledande marknadsföringslagen, paragraf 9 samt 10, som menar att det måste tydligt framstå att det är just reklam man gör. Och så dessutom måste man skriva vilket företag som reklamen är gjord av. Att lägga kul affärer på bingoböcker, hoppas ni håller ett vårt avtal. Absolut. 46% ökar avkastning, är det omöjligt att säga nej. Trevligt till affär. Vilka damer, de kommer att vara till besökare, det kan jag lova. För sex säljer. Och dessa töser betecknar sex. Uff, vilka satan saftelökar. Svart eller rött, vem skulle jag betta på? För den svarta ska jag gå all in. Tänk att skåra med den där. Först och främst så såg jag att du och ditt tidigare besök ingick ett samarbete två företag emellan. Detta bryter mot konkurrenslagen, kapitel 2, paragraf 1. Som lyder konkurrensbegränsande samarbete mellan företag. Ni ingick tillsammans ett avtal om priserna i kasinon. Detta skulle kunna gå till Konkurrensverket med. Detta skulle kunna genera höga böter, upp till 10% av er årsomsättning. Men har du sett brudarna i vår känsliga marknadsföringskampanj? Med tanke på dem ser ut så kommer det gå miljonvinster ändå. Och du är medveten om att reklamombudsmannen skulle kunna sätta dit dig för det här. De kan inte ställa ut sanktioner. Nej, men tror du inte att du får färre kunder om RO väljer din reklam som könsdiskriminerande? Jag kan se redan nu att din marknadsföring bryter mot 3 av ICC-reglerna. Både paragraf 1, 2 och 3 mot könsdiskriminering. Paragraf 1. Om reklamen framställer kvinnor eller män som rena sexobjekt kan det anses kränkande. Paragraf 2. Om reklamen konserverar en otidsenlig syn på könsrollerna och framställer kvinnor eller män på ett nedvärderande sätt. Paragraf 3. Om reklamen på något annat nedvärderande sätt är uppenbart könsdiskriminerande för kvinnor eller män. Kom med mig bro. RO kan inte ge mig några straff ändå. Reklamen är dessutom vilseledande och strider mot paragraf 9 samt 10 i marknadsföringslagen. Och för detta kan däremot bli följd. Så jag rekommenderar dig att ändra inriktning på din marknadsföring och avsluta kartellen med bingobärtyg. Men va? Jag räknar så mycket tid och pengar på mitt företag. Om jag ändrar nu kommer jag gå förlust. Snälla name drop mig för RO. Detta är mitt livsverk. Tänk över vad jag ska göra, så tänker jag över vad jag ska göra. Om jag hade vetat dessa regler och lagar innan jag startat mitt företag och dess reklamkampanj hade jag haft bättre förutsättningar. Nu måste jag välja. Ändra riktning för pengar eller låta RO smutskasta mig. Vilket ändå kan leda till slutet för mitt företag. Tänk smart. Läs på regler och lagar innan du startar ett företag. Vi är klara nu. För oss, och kom ihåg nu barn, starta ett företag rätt.